Hej och välkommen till en snabb genomgång av Infobrick Machines, vår plattform för maskinhantering. Vi tar och börjar här på hemskärmen som är en kartvy där du enkelt kan se var dina maskiner befinner sig tillsammans med dina depåer, arbetsplatser och regioner. När du klickar på någonting här så öppnas högerpanelen och det är här all information finns. Här kan du både se detaljer och göra ändringar. Och högerpanelen den följer med oavsett var du är i systemet så att du alltid har tillgång till allt oavsett vilken sida du är på. Vi kan gå in på historiktabben här för att se hur maskinen har rört sig historiskt och klicka på en specifik dag för att se exakt hur maskinen har kört. Och här på fordonssidan har du alla maskiner i en listvy tillsammans med lite fler detaljer. Du kan söka, filtrera och sortera och du kan också tagga dina maskiner på olika sätt för att gruppera och filtrera maskinerna helt utifrån hur er verksamhet ser ut. Om du klickar på en maskin här så får du upp samma högerpanel igen och du har tillgång till precis samma detaljvy och inställningar. Här i listan får vi en bra översikt över hur batteri- och telematikstatusen ser ut. Och i högerpanelen kan vi gå in och kolla hur batterinivån har sett ut historiskt för att kunna felsöka problem. På platssidan hanterar du dina platser. Du har såklart samma sök-, filter- och taggfunktioner även här. Och när du klickar på en plats så öppnas högerpanelen. Här kan du se vilka maskiner som finns i depån just nu och vilka maskiner som är hemma i depån. Alltså som har depån som sin hemmaplats. Vi ska ta och sätta upp en ny plats här och då kan vi välja 3 olika platstyper. Depå och arbetsplats förklarar sig själv, men vi ska ta och skapa en region. Och en region är oftast en större plats om man till exempel jobbar i region norr, mitt och syd. Och man vill hålla koll på vilken region som maskinerna befinner sig i. Men idag ska vi sätta upp en region kring Scania-hamnen, för där vill jag gärna bli varnad om mina maskiner befinner sig. Så vi ritar upp vårt geofence och aktiverar en varning som utlöses när maskiner anländer till platsen. Här kan vi välja vilka användare som ska bli notifierade. Vi kan också lägga till ett schema här om vi till exempel bara vill ha larm på helger. Så genom att sätta upp olika platser med larm och scheman så skapar du ett kraftfullt sätt att hålla koll på var dina maskiner är och hur de används. Här på telematiksidan kan du se dina telematikenheter och hålla koll på installationsprocessen. Det är också här du slår på integrationer mot maskintillverkarnas egna plattformar för att hämta in data därifrån. Och vi jobbar på att fylla på den här listan med fler leverantörer. På analyssidan kan du skapa och exportera rapporter till Excel. Du väljer bara vilka maskiner du vill se och vilken data du vill exportera. Här på varningar kan du välja vilka personer som ska bli notifierade när någonting händer med maskinbatteriet eller med telematikenheterna. Och du ser också dina platsvarningar här. Vi har samma filterfunktion och om du klickar på någonting så öppnas högerpanelen med alla detaljer och inställningar. På servicesidan kan du schemalägga och rapportera in service. Och du får också en enkel översikt över alla era serviceärenden. Om du klickar här så kan du dels sätta upp service utifrån motortimmar och tidsperiod och du kan också lägga till en beskrivning, till exempel vad det är som ska göras under servicen. När servicen är utförd så klickar man här på rapportera service och väljer när servicen är utförd, lägger in maskintimmar och eventuella kommentarer. Och maskintimmarna som läggs in här, de använder vi för att kalibrera hela systemet så att det alltid håller sig uppdaterat. På administrationssidan så administrerar du dina användare och här nere vid klockan ser du dina notifikationer. Alltså de varningarna som vi satt upp tidigare. Notifikationerna kan du också få på mejlen beroende på hur du vill ha det uppsatt. Det var en snabb genomgång av Infobrick Machines. Om du såg någonting som verkade intressant så är det bara att gå in på vår hemsida och boka en demo.